Från Estrad i Alingsås, gruppfinalen mellan Belgien och Sverige. Och där är vi igång. Ja, blir en lurig variant direkt. Här är Petr Čubi som kliver emellan och gör rätt mot Sverige. Efter 12 sekunder bara. Karelo Aleixo får ingen frispark. Čubi! Och han placerar det 2-0. Avslut från distans som går i mål. Det kommer ett skott från några meter in på offensiv planhalva. Det är Valentin Dujakier som trycker in reduceringen för Belgien. Denis Pinheiro letar efter skottläget, skjuter också och kvitterar för Belgien. Harvey, boll av Legic som kommer tillbaka. Innebollsen för Sverige, här är Hiseni som skjuter och bollen touchas. Och Albert Hiseni ser till att Sverige tar ledningen på nytt. Avslut i mål! Det är kvitterat. Ahmed Sabati kvitterar med bara 6 sekunder kvar på matchuret. Ja, och vi är igång minsann. Här då, istället mot andra hållet så gör Ibrahim Adane på det här viset. Han har skapat oreda hela matchen för Sverige. Pinheiro, Adnane spelar. Här och nästa läge. Och Belgien utökar. Det står nu 5-3. Och det är bara en minut spelad av den andra halvleken. Ahmed Sabati målskytt den här gången. Ja då, här kommer ett svenskt reduceringsmål. När Sverige behöver som mest. Christian Legic sätter den här varianten. Skicklig mottagning. Och här kommer också Belgiens 6-4 mål. Det är Lucas Denis Pinheiro som gör det. ...2034 åskådare som nu får se Belgien göra 7-4. Valentin Dujakier, han är tvåmålsskytt. Söderqvist vänder runt och så gör han Sveriges reduceringsmål fram till 7-5. Ja, avslut i mål. Dujakier, han gör sitt tredje mål. Och nu är det återigen 3 bollar som skiljer Belgien och Sverige. Senare i höst är det som... Main round går av stapeln, även ett lag från grupp F kommer ingå i den gruppen då för Sverige.